Vi tackar Anna och Kärnelis Sir Zeppelin. Välkomna in på bana B, Isak Näslund Maserati. Håller sig beredd, gör Åsa Sjöblom Viklund. Poäng för Kristi Hyllring Levisia, 52,340%. Maserati inne på banan är född 2009, en vallack efter Cartier Electro. Uppfödare Lotta Källström, ägare Maria Lundell. Och Isak tävlar för Hedemorabygdens ridklubb. Thank you.